Ett tufft möte väntades när ni ikväll ställdes mot Rögle på bortaplan. Ludvig, hur skulle du sammanfatta kvällens match? Ja, vad ska jag säga? Det är en riktig skitmatch. Jag tycker inte alls att vi kommer upp i den nivån vi brukar ha och ska ha. Jag är ruggigt besviken på insatsen idag. Båda lagen stod som finallag förra säsongen. Var det något man kunde känna av där ute på isen? Jo, men visst. Vi visste ju att det skulle bli en tuff match att spela mot Rögle borta och mycket folk här och så. Liksom. Så att det är klart att vi var förberedda på det. Men jag vet inte, det känns som att när det rinner på lite för mycket mål, då, ja, vi går ner oss istället för att gå upp oss. Ja, som du säger, det var en tuff och fysisk match där ute. Ja, jo, det var det. Det var tufft att spela, men samtidigt så tycker jag inte att vi gör som vi ska, så att då blir det ännu tuffare att spela också. Och vad är det som gör att Rögle går segrande ur ikväll? Nej, men att de vinner alla kamper. Jag vet inte hur många kamper vi förlorar där ute, och vi kommer inte, som jag säger, vi kommer inte upp i nivå. Det är tävlingsinstinkten som måste upp egentligen. Det är den som är bedrövlig. Och nu väntas det hemmamatch torsdag och lördag. Från din sammanfattning av matchen, vad tar ni med er när det väntas match i Vida på torsdag? Nej, vi tar väl med oss om att så här kan det inte se ut, utan vi måste förbättra oss. Och jag hoppas att vi kommer samman och går ut och är jävligt revanschugna nu på torsdag. Tack så mycket, Ludvig, för att du stannar till. Ja, tack.